Och sista för idag är till grönt bälte, Jukogiri. Vilket är en sidospark som ska träffa med fotkanten och hälen. Främre framför allt, men det går att göra med en bakre också. Men svårare, och det kräver att du är snabb och explosiv. Och det är inte alla som kan göra den med bakre bra. Men främre, mycket bra stoppspark. Och kan stampa luften ur folk med den också. Och då ser den ut. Så. Och där ska tårna vara Bruce Lee-tårna. Där. Och det känner man i höften. När tårna ligger rätt och tårna är lite lägre än hälen, då stramar det i höften. Man känner, ah, den är bra. Där. Och kroppen ska ligga bakom. Luta ner så att kroppen är med. Och bakre. Där. Men den är svårare att göra snabbt. Där ska man. Där har vi den. Jukogiri.